Ja, men då är vi här igen då. För att visa hur man gör igen en sån här. Och jag tror att många av er vet det här redan, så skippa den här videon då. Men för er som är lite nyfikna och kanske inte har gjort det här, kanske flyttat in i ett hus som hade en sån här. Fanns ingen bruksanvisning eller någonting. Skaffa en bruksanvisning först och läs vad som gäller för just din värmepump. De är ju rätt lika de här, så att de ser ungefär likadana ut, funkar ungefär på samma sätt. Har oftast med filtren invändigt här då. Och det är de man ska göra igen. De här kan man ju tvätta av lite då och då. Men dammsug de här en gång i veckan. Man dammsuger på framsidan och på baksidan. Är det kolfilter där så kan man göra igen dem och lägga ut dem i solen, så aktiveras de enligt bruksanvisning då på min luftvärmepump. Det här gör man på bägge filterna. Och även att man kan göra så här. Man sätter på den här mjuka fina borsten så följer med alla dammsugare. Typ, tror jag i varje fall. Och så drar man lite försiktigt här med dammsugaren i de här bafflarna som finns här. Och här måste man göra försiktigt, för de här bafflarna är ju lite, det är aluminium, väldigt tunn aluminium. Det är ingenting som skadar om det blir lite märke på dem, men det är ju dumt att det ska bli så där som det har blivit i kanten där. Så försiktigt. Så, då har vi dragit bort lite damm där och sen sätter vi dit filterna igen. Och så gör vi likadant på den sidan. Sätter tillbaka alla grejer igen. Kling klong. Så. Och sen så. Torkar av enheten lite snyggt så att det blir en snygg pryl i köket. Så är vi klara. Och det är ju de här små sakerna som gör de stora sakerna. Eller hur? Så hoppas det har varit till nytta för någon av er i varje fall. För några tycker kanske att det var lite enkel information, men så ser världen ut. Ja, bra, tack. Kommer. Hej då. Gilla gärna.